33 nolfira, angen primitiv funktion, stort f av x till, som vi har här nu. Så har vi a, f av x, är lika med 2x. Och stort f av den, just nu har vi 1 där, så har vi 2x upphöjt till, 1 plus 1 är 2, dividerat med 2. Enligt den som vi har lärt oss här. Okej. Då har vi x upphöjt till 2. Det är okej att skriva på det här sättet. X upphöjt till 2 adderar med c. Men jag tror inte att er bok väljer på det sättet just nu. Men jag skulle föredra det. Därför det står här. Plus c där. Jag skulle föredra den här än den där. Okej. Men vi tar b nu då. F av x är lika med 2x addera med 1. Så har vi stort f av x. Just nu har vi 1 där och just nu har vi x upphöjt till 0 där. Så att det blir 1. Så har vi 2x upphöjt till 2. Dividera med 2 enligt formen som vi fick. Eller enligt den som vi har gjort innan också i genomgången. Så har vi x upphöjt till 1 dividerat med 1 egentligen. Då har vi x upphöjt till 2. Konstigt där. Om man förenklar, adderar med x. F av x. Så att när jag deriverar den, jag deriverar den här, så får jag den där. F av x skulle jag skriva på det här sättet istället också. Där med c. Men som sagt, er bok har valt att inte göra det. Okej. Okay. Ska vi titta på c. C är. F av x. Är lika med 3x upphöjt till 2. Så stort f av x. Är lika med. 3, x upphöjt till 3, dividerat med 3. Så har vi x upphöjt till 3. Eller, som jag sa, jag skulle föredra istället x upphöjt till 3, adderat med c. D. F av x är lika med 6x upphöjt till 5. Därmed 7. Så stort f av x. Eller primitiv funktion. Så 6x upphöjt till 6. Dividerat med 6. Därmed just nu har vi x upphöjt till 0. Så har vi 7x upphöjt till 1. Dividerat med 1. Men ni behöver inte det. Och då. F av x. Är lika med x upphöjt till 6. Därmed 7x. Eller som jag föredrar. X upphöjt till 6 är därmed 7x är därmed c.